Thank you.
Skip Halmstad, men nu visste jag. Men det var som Lena sa. Va? Svart hund med mörk. Inte så bra. Thank you.
Ja, vi är tund här nu. Det är Hanna, va? Nej, det är Tike. Det är Tike. Ja, just det.
välkomna. Skit i det här, tjejer. Han är bytt. Han är hemma. Jag tror jag byter tillbaka. Han äter inte sin egen mat utan han får våran på. Han är lite bortskämd han också. Han är lite bortskämd. Så han har filen. Ja, och sen är det middag. Nej, får han ingen på sig. Man måste... Jag tror att alla ska... Hur är den där kategorin som ser goa ut när de bryter om sig? Han bara nosar och så går han där. Två sorts skor i sådana här.